Team Gege och välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Jag precis ett par timmar sedan så har jag stigit upp ur sängen och satt mig vid datorn och tänkt att idag ska jag göra en video. Jag bestämde mig redan idag skulle jag göra en video. Idag, okej, okay, jag behövde en nostalgitrip deluxe. Så, jag plockade tillbaka tittarnas draft idag. Om det är ett standalone avsnitt eller om det faktiskt blir en grej som vi kan dra igång. Alltså typ sen smygstarta nu och sen gasa under FIFA 20. Vi kan köra någon gång i månaden eller två gånger i månaden sånt där. Då får ni gärna tumma upp den här. Och sen, ni vet hur det funkar. För de flesta av er har varit med på kanalen rätt länge i och med att jag har inte fått jättemånga nya följare senaste året. Så är det ju, jajamän, den här kanalen dör ut. Jajamän, vi krigar, okej. Nej, jag gick bara tillbaka till en helt random avsnitt. Jag tror det var från FIFA 17 eller tidigt FIFA 18 och sånt där. Och kollade tittarnas draft och bara, kan jag ta någon challenge som är enkel att göra idag? Men det är alltså, det går ju ut på att ni skriver kommentarerna nedan liksom. Challenges och så tummar ni upp varandra och sånt där. Men i alla fall, någon från Sellan King som skriver, ni ser den på skärmen just nu. Så det står, bäst fysiska spelare i draften från det. Och det konverterar ju om till den, alltså den mest physical, ja, men den starkaste spelaren. Det låter bättre i YouTube-titel. Så, den starkaste spelaren idag är i en draft, i en FIFA 19 draft. Och grejen är, jag har, alltså man har ju FIFA 20-feeling. Jag har ju även betan, va? Den stängda betan. Men jag får inte prata någonting överhuvudtaget om den. Jag får inte visa något material om den överhuvudtaget. Så jag tänker hålla mig helt neutral just nu så jag inte riskerar att inte få såna grejer innan. Men, jag spelar någon match och sånt där. Och ja, okej. Okay. Bra, köp inträde. 15 000 mynt, det ska vi göra nu då. Och så, alltså den starkaste spelaren i draften helt enkelt. Så det är första gången jag tänker att en fembackslinje är faktiskt ett bra val. I och med att vi förmodligen kommer få mycket starka spelare. I och med att alltså, backar ofta har en högre fysikel. Så ska vi köra en femback och sen, i och med att centrala forwards också har en högre fysikel än yttrar ofta. Och Ronaldo finns ju som striker och sånt där också. Så vi kör en 5-2-1-2. Och det kan ju skita sig. Så är det ju. Okej, vart är vi? Physical 87 på poddarna. Det är ju lite så här att det blir en nostalgitrip. Det är klart Mares är ytter i för sig. Så Podolski 87. Om jag gör fel, bear in mind att jag inte spelat jättemycket FIFA. Så jag kan väl råka göra fel någonstans. 88, 86, ah det där, Inaki hade varit fin. Belotti är en 86 rated. Belotti Podolski, det blir ju inte brunkigare starten så. Så är det ju däremot. Vad har vi då? Vi har... Ja, okej, vi har... Alltså, vad är det här för Brunkelin och Lina? Dra mig bara. Vieri dock. Vad dålig. Vilken dålig ikon. Det är helt galet. Det är nära dock att det blev Suarez. Men, S-Vein, eller S-Vein, eller vad man säger. BK Häcken, Falsetas droppar in med 89 fysik. Kemin på det här är ju, dra mig baklänges, helt värdelöst. Parejo. Jag gillar ju att de högt ratade spelarna ändå liksom får upp den kemin. Och jag tror ju att en sån Sergio Ramos och sånt där kan börja rulla in en hel del. Halstenberg med 91 i physical, okej. Okay. Den var ju inte... Men grejen är, då kan vi ju göra en sån dunderflytt om vi lyckas lösa en tysk till. Det känns ju som tyskar är starka på något sätt. Hummels! Nej, sjukt om jag hade plockat Hummels. Vad är det då? Vi har alltså Koulibaly. Och kemin är frånvarande i den här videon. Så är det ju. Här, Varane. Det är det jag menar. Det är där de börjar rulla in de här spanjorbackarna där. Som är liksom Totti och grejer. Da Costa. Nej, men det blir ju Varane. Eller ja, det är ingen val. Vad är det för... Alltså, vad är det för köttigt lag vi kommer bygga ihop det? Vad en tanit spelarprofil. Det kan inte vara jättemycket. Enormt ansikte då. Ben Larmi, 85 rated. Blir det väl? Har vi 90 physical. Och så högre tillbaka här ska vi se då. Wow. Jag tar ju en Dumfries för den är liksom. Men alltså kemin i det här laget. Oh my god, vad är det? Vad har vi mål då? Vad har man i mål för attribut som skulle kunna vara närmast physical? Det är ju ingenting, alltså, spelar ingen alltså position, tillslag kanske. Starkast skjuter. 83, vi ser då, 83, 69, 89, då blir det en Pickford utan kemi. Jag tänker, jag vet inte, starkast på panga iväg bollen. Här då, 89 på en vad är det här? Vad är detta?
Det är ju helt orimlig gråter. Den är så röten. Okej, okay, så Bamba Dias ifrån argentinska ligan. Okej, okay, det är bra. Jag trodde inte på riktigt att fysiker, att alltså att det skulle bli så dåligt med kemin. Att det är de här random ligorna som... Ja, det är positionering. Så han gills inte. 70-75 på Benteke blir det då. Vi får in en Premier League i alla fall. Om det är någonting vi kan jobba på där. Tveksam. Och ingen av de här ligorna eller länderna är ju lika heller där. Ja. Nej. Och nu kommer silver, ja. Och då har vi en Obiomsiok ifrån Gangwon FC. Den känns bra. Det tror jag verkligen är ett kort som kommer flyga den här. Alltså, det är grått. Det är så grått. Jag orkar inte. Vi tar bara målvakt när vi kan välja målvakt. 75 på Bolasi. Okej, nu är han i belgiska ligan. Ja, men du skämt. Vänta nu. Vad är det här? Okej, 85 physical där. Så du menar alltså att den här Lee Jong från koreanska ligan har mer än Kanté och Piqué. Lee Jong. Men den här, ja, det är ju koreanska ligan där, ja. Vi har två stycken högerbackar från koreanska. Perfekt roll, man. Det är ändå riktigt bra, alltså. Ja, han var japanska ligan. Det hjälper ju inte, för de länkar ju inte ändå. Jag tänkte att Podolska också var koreanska. Aldrig att jag kommer lira dem där, tror jag. Ja, men det är ju ett litet glädjetecken i alla fall. För han kan ju faktiskt spela utan kemi, typ. Alltså, Mbappé är så pass bra så han kan spela. Jag behöver ikoner så jag bara kan få ihop den där kemin. Dyer. Men vi har ju ingen... Benteke har vi. Ja, det är så över det här. Så det är helt... Är han verkligen stark? Ja, ni Tim Gege. Det kanske bara blir en match i dagens video. Jag som tänkte så här, jag ska inte... jag ska inte spela in om det bara blir en match. Det kan jag inte göra. Men alltså, nu ser jag ju hur svår den här challengen är med physical. Den är ju helt sjuk. Pepe ifrån Lille. Har vi någon mer? Vi har ju Mbappé. Då ger vi faktiskt Mbappé, men han, det blir fortfarande inget bra, alltså. Det blir inget bra alls det här, alltså. Okej. Okay. Ett litet solskenstecken kanske. Filippe Luis, 82, det är ju mest. In med dig, illa kvickt, boink. Boink, ja ni, vi har en mittback kvar där. 87 på Lala. Det är mest, va, det är det. Okej, kan vi göra någonting med Lala? Hade vi någon mer ifrån franska ligan? Ja, vi har ju Mbappé Pepe. Men det gör ju inte mycket grejen där. Alltså, Dumfries är bättre än den där silverbacken ändå. 53 i kemi, alltså. Pilotti utan. Men vi har ju ingen som höjer värdet heller. Vänta nu, Halstenberg där. Så Halstenberg sätter Svein och Podolski på lite högre kemi faktiskt. Det där kan man ändå jobba med på något sätt. Jag tänker om man skulle kunna... Nej, jag vet inte. Vi har målvakt kvar. Vi måste lösa någon med kemi här. Tillslag 78, 71, 74, 75, 81. Nej. Sirigu hade ju faktiskt fått kemi. Men tillslag är bättre på Romy. Andas, Rolleman. Det är lugnt. Du löser det här. Jag orkar inte. Plopp. Halstenberg sätter ju S-Vain på 100. Och sen får vi väl jobba utifrån det. Det här är som att spela med ett unrare guld, typ. Okej, vad gör de här grabbarna? 57, 50, 60. Han lyfter ju faktiskt... Vänstersidan, så redan har kemi då. Vill jag försöka höja i för sig Pickford så mycket det går kanske. Ja, vi tar en Piripick på Warnock där. Det får bli som Piripick på Warnock. Kemi, eller vad heter det, taktiken känns som den kan vara lite... Lite viktig den här matchen faktiskt. Jag tänker flytta hem laget och bara ligga på kontring, eller? Så här kommer min taktik se ut. Fall tillbaka, vi kör lågt djup, långbollar. Och så har vi de här tre grabbarna. Fast Halstenberg byts ut mot en Totti Mbappé in-game. Och det är så dålig kemi. Vem är ens det här? Ben Lamri. Och det här, Dias. Ja, vi hoppar rakt in i första matchen. Då ska vi se vad vi möter då. Vad har vi? Men du skojar. Oh shit. Det där är ju ruggigt bra. Alltså, jag möter de mighty aprikoser. Alltså, och så har vi 50 i kemi, Tim GG.
och ett lag som på pappret ser ut att förlora den här matchen med 10-0. Men vi ska köra en Mighty Ducks och falla tillbaka. Gå på kontring, göra byten direkt från start. Halstenberg, är du bättre än Filipe Luis? Nej, men du är däremot bättre än Ben Larmi. Så hej då Ben Larmi skulle jag säga. Och så kör vi in Totti Mbappé. Varför har jag inte med min silverkorean på bänken? Han hade ju kunnat göra skillnad. Glömde honom. Och så skulle jag precis säga, vi tar han i kvarten. Men det blir nog ingen kvartfinal. Ah, ja, jag går in i focus mode, okej? Okay? Jag går in i focus mode. En kickoff glitch har väl hänt, eller? Det är klart, om man... Ja, okej. Vi ska inte sticka upp med våra gubbar nu, utan vi ska ligga lågt. Vi ska ligga lågt. Jobba ut på honom. Ligg med. Bra, Koulibaly. Kingen. Men Svein, för sig själv skulle jag säga. Det var en grön time. Vinden då. Okej, ligg med. Jobba hem med gubbarna. Va? Nu då. Oh! Poddan! Än en gång, vi ligger med hela vägen. Hela vägen ligger vi med här med gubbarna. Bra, håll mitten bara. Vi faller tillbaka. Det kommer ju vara bollin av på så här 70 till honom eller någonting. Men det spelar ingen roll. Vi behöver dig i det här laget. Nej, inte, använd inte backarna för mycket, Frolleman. Pickford, utåt. Ah, det är lugnt, det är lugnt. Nu får vi göra vårt byte också. Det kommer Mbappé. Det blir underbaros det. Den där, är det Ronaldo som var mot? Nej, det är Figo. Han vinner inte riktigt. Bra, Parejo. Här dock. Mbappé. För sig själv, tänker jag, va? Oh! Eller dess... Wow, är det hörna? Det är hörna, okej. Okay. Vem är det som går ut? Vi har ändå Varann på första. Oh! Nu lyfter vi så här istället. Chelo Diaz. Det är Varann är ju med bollen just nu, va? Sitt ner! Jajamän! Jag har satt mig och jag kommer inte ställa mig för en VM-final. Så är det, ja. Yes! Din GG Mbappé löser det med en ballroll. Jag är bra sugen på att veta vad han säger just nu, den här snubben. Jag är bra sugen på att veta vad han säger när Mbappé står där och dansar din GG-dansen. Ja, ni. 1-0. Det kommer nog inte hålla, men det, vi faller tillbaka. Som sagt, vi behöver spela. Ja, vi är underdogs. Vi behöver spela Mighty Ducks just nu. Här då, Mbappé. Mbappé, det är så nära. Jag kanske skulle dra den placera bara istället, då hade du kunnat gå. Alltså vinner vi den här, då behöver jag inte vinna någon mer, så är det ju. Så blir det mål till. Vinner vi den här? Nej, jag vill inte vinna mer. Och så dirr verkligen ett mål. Esvan gör ju ett dunderjobb hemåt. Koulibaly också, oj. Oj. Shit. Det där var faktiskt snyggt. Jag förväntar mig inte det inlägget där. Så det får jag ge honom. Mbappé är klurig. Han tror att jag bara kommer passa Mbappé. Och det kommer jag ju för sig göra också. Boja, det är 2-2. Det är bara så smack och så är han där liksom. Och så bara pam. Jag blir taggad FIFA 20 när man bara lirar med de här goa lirarna alltså. Oj, vad det ska spenderas på FIFA 20. Oj. Och jag kommer gå bankrutt. Oj. Men det tar vi då, okej? Okay? 2-2. Mbappé. Vi måste sätta in Nicolas Pepe också. Vi flyttar ut, kolla här. Ska vi köra in Pepe? Vi gör det, vi skiter i Podolski. Flyttar ut honom, det är ju en fin kille. Men vi sätter in Pepe, kolla nu. Nu kommer det bli liksom, nu händer det lite grejer up front. Där ja, vi lyfter lång. Det är långbollar vi ska gå på liksom. Det är ju så. Där ja. Alltså det är ju kliniska avslutning, GG. Det är ju liksom damn. Nicolas Pepe. Ja, det där är ju dunder. Det är ju dunder deluxe. Jag kan faktiskt förlora den här matchen utan att vara sur just nu. Vi gjort 3 mål med top physical och det är ju fina grejer. Vilket avslut, Frolleman. Ja, det här är ju en step up från tidigare video, så är det ju. Alltså det är ju ändå, det är en halvlek statistik som jag definitivt är nöjd över. Det är ju inget annat att säga. En fembackslinje med 5-2-1-2 som, ja, den ligger ju stabilt bakåt, så är det ju.
Och våra gubbar är fram, ja, ja det är decent. Alltså, gör Parejo mål där, ja men då får nu. Nu luktar det ju, alltså det luktar guldbollen. Frolle till guldbollen, det där är ju sinnessnyggt mål. 4-2! Så då. Och där kommer Pepe. Och där kommer Pepe, domaren. Killigesa kommer ragequitta! Han kommer ragequitta! Åh, det är ju... Ja, det är så utlekt så att det är helt sjukt. Team GG, vi är i kvartsfinal! Vi går alltså vidare en match med den fysiska... Jag tänkte säga att ja, men det blir säkert Ronaldo längst liksom uppe och det blir bra kemi för att liksom... Det kommer på något sätt lösa sig. Vi har 50 kemi. Och vi startar med Svein och Podolski och en högerback som striker. Byter in Mbappé och Pepe. Och det kommer magi. Det är trolleristavar, 10 stycken har jag. Och det är dags för kvartfinal. Det här är ju också rätt stört lag. Både Ronaldo, Figo och Lewandowski. Bara 83 kemi. Det kan vi ta med oss, okej? Okay? Ett ryskt lag, så frågan är hur bra connection med delay och hej och hundrande världen. Men... Alltså jag tror varenda lag som kommer upp på mig och bara såhär, vad är detta? Vad möter jag för någonting? Jag gör väl dubbelbytena direkt eller? Halstenberg, du skulle ju spela vidare ja. Du flyttade ju ner från det, Ben Lamri. Eller ska vi hålla på PP igen och växla upp en nivå till efter ett tag? Vi gör nästan det. Vi ska inte visa vad vi har direkt för, utan vi kommer efter en sån 30-40 med PP kanske. Eller i halvlek beroende på hur det går. Nu öser vi. Aj, aj, aj. Han satte stenhård press med 3 gubbar. Det där är sämsta möjliga start. Okej, okay, Lewandowski har i 3 minuten. Vad sa vi? Vi skulle vänta och chilla med PP. Vi får väl fortsätta göra det jämt lite kanske. Men det känns ju som att han måste in alldeles strax. Så är det ju. Nu då. Kom igen, få igenom den. Bra. Mbappé. Nej, det är så nära. Där då. Oh, den där letar sig nästa fram. Vi har en hörn i alla fall. Mbappé, han gör problem. Han gör kaos med motståndarna va? Kaos. Ja, vi stoppar ju honom ändå. Halstenberg, vilken kille. Startar som striker. Han tänker, nu har det ju hänt någonting. Och där dock! Annars hoppar de så försvinner. Oh shit. Det där var ju inte meningen. Se upp för Figolito. Den löste vi ju bra faktiskt, det måste jag säga. Grejen är, han kommer ju inte vara redo på en... Alltså, om vi kan få in en kvittering... Åh, jag ser ytorna, men varför kubbar inte Dumfries? Vi lägger den dock på Mbappé ändå, eller vem det nu är som vill nicka. Gröntang kommer från en gubbe långt ut till höger. Där har vi Pirre. Nej! Där då. Nej, men det är ytterligare en hörn i alla fall. Det är Varann igen, eller hur? Han blir ju tvärren där. Fast nu är det någon annan som står där. Jag vet inte vem det är riktigt, men... Mbappé! Let's go! Det är alltså 1-1 nu. Och i halvtid så levlar vi upp med Plan PP. Trolleman. De har det tufft alltså. Starkaste laget i spelet va? Det är det vi har. Nu då. Ja. Ja. Oh, det är så vackert. Är det Svein eller är det Poddan? Det är Svein va? Jag tror det. Det är ju så fint och jag blir så glad. Det är Svein. Vilket samspel. Nu kommer du kliva ner lite grann. Och ta lite mer avslut utifrån. Och så kommer vi flytta in PP. Och det, alltså, det luktar CM. Nu smäller det. Det är ju vi som har lägena också. Det är ju verkligen så. Okej, så Svein, du flyttar ner där. Poddan, du har gjort ett bra jobb. Men du börjar ju bli med åren också. Så det är svårt och tufft att orka där. PP kommer in och nu blir det åka av. Nu ni. Nu har han ner plötsligt 2 att hålla koll på. Förut var det bara Mbappé. Alltså, är det ens kul det här spelet, eller?
Tycker han verkligen det här är roligt, det här spelet? Ser ni hur mycket jag lekte med honom där? Synd att det inte blev mål bara. Det var väl det som var det enda som gjorde att inte det blev en fin dropplåt det där kanske. Mbappé, åh, han släpper den så fint till Pepe. Och det behöver inte vara krångligare än sådär, men det är ju, det luktar ju mål verkligen. Det gör ju verkligen det. Nu kommer Varane på första stolpen. Och det kommer ju bli mål igen. Okej, Varane med en bis. Den är i mål! Domaren! Domaren, vad är det som händer? Vad är det som händer? Vad är det som händer? Har jag... Nej, vad är det här? Vad är det här? Kan jag fälla någon på något sätt här borta, eller? Aj, jag vet inte. Vänta nu. Har alltså hans målvakt på riktigt fastnat? Jag vill också pausa, för jag vill att det här ska ordna sig. Hans målvakt står inne i vårt mål. Nej, men det här är det sjukaste jag sett. Jag kommer ju vinna matchen på grund av det här. Ni ser att klockan tickar i full speed, va? Och jag sa att Varans bissa inte gick in. Nej, men det här är ju... Vad är det här? Jag älskar att fotograferna trycker av bilder också. Och där har anslutningen brytits. Antingen så lämnar han innan, men han tryckte paus. Nej, det gjorde han inte. Han lämnade inte innan. Så han lät bli att röra kontrollen där för att få en DC. Och vi vinner, för vi leder ju innan. Vad är det där? Vad är det där? Vad är det som händer där? Vi är i semifinal också i den... starkaste spelaren draften. Det var ju inte planerat, det kan jag säga. Vad är det för sjukt? Vad är det för sjukt? Elfte vunnit då. Vad har vi nu då? Oh my god. Eller jag säger det på varje lag, men det är för att det ser så mycket bättre ut än mitt. Femback också. Det kommer bli, ja, det blir extra tufft för en singel Mbappé och sen en Pepe från halvlek. Men vi gör ju så glad vi kan. Men vi lär ju börja med en paus här. Come on lads, let's see what we can do here. Yeah, yeah. Sooner or later it will be a disaster and I think it might be in this game. We fall back and we do our job and we will see what happens. Jag vet inte vad jag ska göra innan första avblåsningen. Det är väl det lite grann. Klart Podolski. Åh! Oh, men du skämtar! Vad håller jag på med? Det är som att ni tror att jag har satt typ Oscar Vitius bredvid mig och han får spela liksom. För det här, det är ju drömmen. 5 minuter in, vilken liten flick av poddan till Svein. Det är det tyska samarbetet, det tyska maskineriet som bara tuggar. Vi har 1-0 och nu är även Mbappé inne, nu får han det jobbigt. Domaren, ja det är bra. Okej, det här är faktiskt, är inte Parejo rätt vass också? Han är ju det. Han är ju ruggigt bra på de här frisparkarna. Kolla nu när jag kollar in den i vänstra klickan här direkt bara. Den är perfekt i ordet. Håller vi till halvlek, ja, men då vet ni vad som händer. Då matar vi in en Pepe. Jag tycker inte Mbappé har gjort någonting än egentligen. Ajajajajaj, nej, inte meningen. Stäng, shit, pommes. Det är lugnt. Tror jag. Det är lugnt. Bra. Vi går till halvtid, jag har inte mycket alls, jag har väl ett skott va? Eller? Han håller ju boll konstant den här killen. Men det låter jag honom göra. Det var egentligen det som var planen från start ju. Svein, du har gjort ett mål. Ja, ni ser det. Ett skott på mål. Nu dock. Nu flyttar vi ner Svein. Och in dyker Mr. Pepe. Det här blir fint. Alltså, oj. Och är det om han är redo för detta va? En mentalt byggd för att klara av den här matchen. Och klara av Pepe och Mbappé. Nicolas Pepe. Oh, nej, vad nära det där är på en retur. Oh, nu. Och det är 2-0 på ett misstag från honom. Är det biten eller är det rage quit? Det vet jag inte, men det är 2-0 i 51:a minuten. Kylian Mbappé kör till gegdansen. Ja, det där är så lotto alltså. Och ändå ger han upp. El finale della frolle is hero. Kolla här, det här är ju helt sjukt. Vi går alltså till final. Vad är det som händer? Ja, men på riktigt, vi är alltså i final i footdraften. Jag skiter fullständigt i rewards, så det vet ni också. Alltså så här liksom, det spelar absolut ingen roll när det kommer till mig. Med rewards. Jag lowkey gillar den här formationen. Men den känns ju orimlig att spela en 5-2-1-2.
Men falla tillbaka med den här, bara ligga på långbollar egentligen och sen bara göra kaos med två snabba strikers. Den är inte dum. Vi kör final i alla fall. Och här möter vi vad då för någonting? 192 rated skåd. Jajamän. Med Ronaldinho också. Och Griezmann 97 rated. Det här, det är ju bättre. Alltså tänk att han kommer upp i en final, i en draftfinal nu och bara säger: ja, det är dags för draftfinal. Frågan är om jag kan vinna min draft för första gången på en månad. Och så möter han mitt lag med 50 kemi. Inte en spelare på plan som han tänker, oh, den där ser farlig ut. Inte en enda. Halstenberg som striker. Ben Lamri ut och Mbappé in. Vi kör så där och så växlar vi upp till andra halvlek och så gör vi kaos. Det har varit ett vinnande koncept, så vi gasar bara. Nästan värt att ta en avblåsning bara för att få in Mbappé där innan. Man vet ju inte annars hur lång tid det kan ta, va? Svein, kriga då. Det är ju frispark, så är det ju. Bra, nu kommer Mbappé in. Det är ett positivt tecken. Han gjorde också ett byte. Vi ska falla tillbaks, vi håller vår linje. Vi håller linjen, grabbar. Håll linjen. Tjonga. Varför slänger du dig? Vad gör du? Bra Pickford, vad jag läste den. Nej. Det ligger en gubbe där, domaren. Där dock. Vilket lyft. Den går över honom. Den går över Juris. Vad är det för skitmål? Det är helt sjukt. I 17:e minuten. Oh my god, vad gör Juris? Ja, det är klart det är en bild på honom. Vad är det som händer? Ja, jag tackar, jag tar emot, så är det ju. 1-0! Ligg med backarna i linje, grabben. Ligg med backarna i linje. Nej! Vad det luktar mål på den där! Ja, det luktar ju dunder mycket mål alltså. Nej. Nu börjar jag ju bli kaxig också. Vad är det jag håller på med? Håller man ta vara på dina målchanser nu, va? Låt backlinjen ligga. Jobba bara med mittfält. Länge inte backlinjen aktiverar sig själva här, det vill säga. Då. Det är väl det då. Löser vi det? Akta nick. Skit. Han vet att jag kommer gå solo rider med Mbappé. Så det gäller bara för honom att stoppa den där liksom. Håll backlinjen från man. Du släpper inte backarna nu. Det här. Nu har han ytor. Skit. Det är 2-1. Varför är det Marcelo som kommer där? Halvtiden, jag tror inte vi har ju ett skott på mål, så är det. Men han har inte jättemycket heller. Okej. Podolski har kämpat en halvlek precis som vanligt. Och nu kommer Pepe in. Och det är liksom vår key to win. Det har ju varit det varje gång. Jag har en känsla att det kanske inte kommer hålla i sig hela vägen. Men vi gör vad vi kan. Okej. Det sa jag även i åttondelen. Nej. Vilket BS-mål. För det är min, alltså backlinjen ligger ju på avsparken, så ligger den ju helt still i en kickoff glitch. Det är ju verkligen 100% så. Det är inget. Och just att inte ens Marcelo fick. Vi håller fortfarande vår taktik, okej? Vi ska ligga lågt med vårt lag och vi går på kontringar. Får vi hoppas att det blir ett par, alltså, jurismöjligheter till eller någonting. Jag vet inte. Pareko! Skjuta kan han. Det luktar ju finalförlust. Det är två mål som ska göras. Charavi kommer in för honom. Nej, lägg av. Nej, men du, överflyttar jag Pickford på den där? Flyttar jag mer än. Nej, alltså kolla på reprisen. Pickford flyttar sig ju rätt och tar den en. Väldigt, väldigt märkligt. Va? Nu har ju mitt lag kollapsat. Det är ju inget snack. Nu har de ju tackat för sig, mitt lag. Nu har de ju sagt, okej, Brolleman, du fick gå till final. Vi gjorde vad vi kunde, men nu har vi ju kollapsat. Det är över nu.
Men jag kommer ihåg alla dagar med dig, de är över nu. Varje ord som nej, det är över nu. Och den här videon är ju slut, men fortfarande jag är jättenöjd. Final i en tittarnas draft där utmaningen var bäst, alltså fysiska spelaren, och då tänkte jag att laget ändå skulle bli bra. Jag gissar att ett sällsynta spelare packar. Okej, vi kan väl öppna det bara för att. Nej, ja, det ser ut som jag har några kul. Okej, så kan vi få öppna det där igen nu? Flopp. Jo, det var liksom så här. En walkout. Vad är det för färg? Vad är det här? Man of the match från Skottland. Är det en snabba kille, vad heter han? Där ja, Forrest. Tack så mycket för att ni har kollat. Om ni har någon rolig utmaning som ni vill se att jag ska kunna göra i tittarnas draft, alltså där ni bestämmer vilken draft jag nu. Så det kan vara allt från alltså bara en viss typ av egenskap, eller liksom hur de ser ut, eller typ såhär, du får max ha ett lag som är 87 ratat eller någonting. Så får jag ändå välja med kemi och sånt där, men jag får inte ta de bästa spelarna. Eller jag får aldrig ta högst ratade. Oavsett vad sånt där, så får ni att skriva i kommentarerna. Om inte annat så får ni en helt underbar dag, Team Gigi. Jag är tillbaka inom kort säkert med en ny video. Ge det bara ett par dagar så hörs vi igen. Och fram tills dess, alla blula, good game och boja!